basketball, it is my favorite sport. I like the way they dribble up and down the court. I keep it so fresh on the microphone. I like no interruption when the game is on. 200k. 200k. Helt galet. Det är sjukt alltså. Tack, tack så hemskt. Alltså ni vet inte hur glada vi är. Det är ju ändå tack vare er som vi kan göra det här. Alltså, vi har ju er som inte har adblock då, vill säga. Fuck you. Nej, men alltså tack er, för ni kollar. Ni har inte adblock. Ni kanske ibland köper något från Hicka. Ni låter oss ha lite grymma samarbeten och ni låter oss göra vår grej, och det är liksom, och det är helt galet. Ni ger feedback, alltså ni kollar på våra videos, alltså vi kämpar ändå så jävla mycket, och det känns alltid som vi får så mycket mer tillbaka, vilket gör att allting sånt här är så värt. Det kommer komma en lite specialare video, då kommer ni verkligen fatta just så här hur allting börjat liksom med mig och Emil som så här syskonrelation, och hur vi liksom nu bara har en kanal på 200 000 nu. Det är galet. Så att håll utkik efter den kommer komma någon gång när vi ska ha lite tid att göra den, bara. Men det kan ta en, två veckor, vi får se. Vi är helt exalterade, så att vi tänker så här, vi kör i alla fall en liten special 200k Q&A också. Ni har skickat in massa frågor. Vilma har fått massa och jag har inte fått så många. Vi har inte lärt oss att prata liksom. Nej, vi har ingen kemi. Sådär ja. Från Mia. Vilka är det bästa minnet ni har tillsammans? Alltså det värsta är att det finns ju inget. Nej, jävla jobbigt. Nej, spontant tänker jag på vår Alperna-resa. Vi hade egentligen planerat en Alperna-resa med lite kompisar, liksom våra partners och sådär. Och så blev det bara vi två till slut. Vi bara, ska vi åka eller inte? Bestämde oss några veckor innan och bara, vi kör. Vi åker, alltså vi är lite snowboardfreaks, vi gillar Alperna. Vi kände att vi hade liksom, vi bara, men då köttade vi liksom videos. Och det blev livet. Alltså det var så bra resa. Grejen är att allt gick så bra. Det var så jävla sjukt, för att vi hittade ännu ett fint hotell, men ett lite så här, ja men det var någon specialpris, så att det var alltså hyfsat billigt, men ett dåligt rum. Men sen när vi kom dit, bara, ja men ni har blivit uppgraderade till det här, så ni får utsikt över det här. Och det är så varmt. Och det är så varmt, jag betalar. Oh my god. Ingen i backen. Allt bara jag gjorde 360 in. Ja. Börja blöda. Känner lite överläppen. Börjar blöda näsblod av alla dåliga. Okej, vi var i någon dålig park. Det var någon, vem tappade kameran? Det var du som tappade kameran. Jag fick åka tillbaks där det var liksom så här, alltså du var så meter ner, så man fick lägga sig ner och krypa för att ens komma dit, för att snön var så djup. Jag har tappat GoPro:en. Vilma har gått en bra bit, men jag har fortfarande inte hittat något, verkar så. Men det var en riktigt bra resa. Vi är ju lite freaks när det gäller Alperna och sådär, så att det var kul. Och att det var kul att det bara var vi två också liksom. Det kan ändå vara svårt att åka på resa med en syskon. Ja men vi inte åkt, eller okej, vi har åkt några kanske tillsammans bara. Ja men det har varit fast inte bara själv. Ja men exakt, det var ofta som varit med någon. Ja. Oh, Alperna vill jag åka. Oh, den här. Ska vi åka till Alperna? Jag vill. Ja, nästa med. Okej, den här är faktiskt ganska, den här är bra. Vad är det roligaste och tråkigaste med YouTube? Alltså jag tänker så här, det roligaste är ju spontant att man får hitta på massa roliga saker, filma det, och det ändå är ens jobb liksom. Alltså vi, typ som när vi kan åka till Alperna, som är, alltså det är ganska galet att kunna göra. Det är absolut det roligaste. Det är det bästa med hela jobbet. Vad är det tråkigaste? Alltså jag tänker lite spontant så här, lite offentligheten ibland. Det kan vara lite så här, inte de som är jätteschyssta, men det finns ju alltid någon som är lite taskiga, och de gillar man kanske inte jättemycket. Nej men det håller jag med om. Det är väldigt, alltså jag tror det är lite där att komma till nya människor som redan har en uppfattning om en. Det är lite käft. Men det är mer det värsta kanske då, om man säger. Men det tråkigaste Tråkigaste. Det är ju att nu har ju vi tur att vi är med varandra, men annars kan det vara väldigt ensamt. Det är väldigt ensamt. Vi är ju inte så mycket kollegor på jobbet. Nej, så det är klart, vi träffar ju en del folk med lite möten och lite andra EVP och sådär. Men just de här dagarna, du vet, man sitter såhär 3 dagar hemma och du typ är borta. Då somnar jag ju liksom framför datan, även fast det är mycket att göra. Så det är väl tråkigast. Just det var Emma som frågade. Okej, den här då.
från Ellen. Hur länge har ni hållit på med YouTube och har det varit ansträngande? Alltså vi har ju hållit på några år. Jag startade min kanal 2010. Det var första kanalen tog jag bort typ den och så hade jag någon ny 2012 igen eller något sånt där. Så det kan ni ju räkna på att det är några år. Du kom med så väldigt tätt i något år efter. Jag började lite smått. Inte så mycket utsidan, men hjälpte mig med typ... Ja, men mejlandet och lite smågrejer runt omkring och sådär. Men sen så har vi väl sagt att vi har kört seriöst, tror jag, är det 4 eller 5 år nu? Då sa vi faktiskt så här att för 5 år sedan så sa vi bara, men fan nu, vi kör det här ska bli vårt, vi ska slippa ha ett annat sommarjobb. Det här ska vara vårt sommarjobb. Vilket gjorde att vi var okej, 3 videos i veckan, det ska vara det här, vi köttar det här, det. Och det klarade vi och sen så fick vi ett flow och fortsatte. Ja, men då var det såhär, okej, nu har vi klarat det, nu ska det vara bra extra knäck. Okej, nu har vi klarat det, nu när vi går ut sen så ska det vara heltidsjobb. Det gick enligt plan. Det gick enligt plan, ja. Så det är nice. Vi är old in the game, kan man säga. Yeah. Sen, om det har varit ansträngande, självklart. Alltså, jag tror, det är i alla fall, nu pratar inte vi med så mycket influencers, men oftast de jag pratar med, de är så här, går ni upp 8 på morgonen och börjar jobba liksom, och håller på till 8 på kvällen? Det är så här, de fattar inte vad vi håller på med, och vi bara, vadå? Vi ska bli bäst på vårt jobb. Alltså vi är så här, det blir, alltså vi är lite så här, det finns ju inget så här specifikt schema på vårt jobb. Nej. Och vi som personer är väldigt så här taggade. Ja, men det har det varit. Och det man kan tänka, så alltså, tänk då det har varit ansträngande. Men det man också kan tänka då, men nu låter så kanske vi skryter så, men vi har gjort det här egentligen främst vid sidan av skolan. Jag gick universitetet, vill man i gymnasiet. Och om ni vet själva hur mycket det kan vara i skolan, och så tänker ni då att då ska ni sen efter spela in videos, redigera dem, samt ha en webbshop, en e-handel, och så få ihop allting det. Och om ni inte vet egentligen, för man kanske tror att det inte är så mycket med YouTube, testa bara, gör 3 YouTube-videos i veckan, några veckor, så kan ni se att det är lite jobb. Vi har ju som sagt hållit på 5 år seriöst, så att vi har ju ett flow i det. Det är ju ganska, vi är vana med det, och vi vet ju vilken tid vi lägger och hur långt det ska ta oss. Pratar vi om? Hämta nästa. Okej, okay. Nu ska vi se. Det är här Mattsson Julia som frågar. Nu när ni har nått 200 000, stort grattis, tack. Kommer ni satsa ännu högre? Kommer det komma ännu fler liksom kollektioner och fler videos och sådär? Bra fråga. Väldigt bra fråga. Och jag, alltså vi kan väl säga så att... Får jag säga? Okej. Har ni inte någonting av hiccup nu, så kommer ni ha det i framtiden. Jag kan lova er det. Alltså vad det är nu vi kommer ha för produkter i framtiden, så kommer ni förmodligen äga någonting därifrån. Alltså det är våra mål. Så ja, svaret är ja. Dock kanske just kollektionsdelen, alltså vi vet ju inte... Nej, exakt, om det kommer ut oftare eller mer, det får vi lite se, men det kommer bli större och bättre hela tiden. Vi kommer lägga väldigt mycket krut på hiccup, som vi också gör. Men sen själva YouTube-delen kommer väl, vi försöker hålla ungefär där vi är. Vi gillar det här nu som vi kör, att det är 2 videos på vår kanal, 2 videos på din i veckan. Det är ändå 4 videos, det är ändå rätt mycket ändå. Och sen så får vi väl se, alltså, vi har ju pratat väldigt länge, och ni har även kommenterat länge om att typ starta en podd och sådär. Det är väl lite något kanske man skulle vilja göra, men det är... Det är bara tiden alltså, men man vill så gärna. Sen så, jo men jag tycker det är så intressant, folk är såhär, för vi har hållit på med kläder lite nu, men vi har också lite sminkborstar och så här. Vi testar oss ju fram hela tiden, vi är ju inte... Vi är inte där. Nej. Vi är ju ändå, vi håller på, vi försöker lösa vad det är hiccup ska vara. Någonting jag kan lova er är att vi alltid, alltså hiccup kommer alltid vara ett varumärke som går mot det hållbarare. Alltså mer miljövänligare och bra alternativet. Och även djurmässigt. Exakt, vi vill liksom gå helt mot veganska, alltså allting sånt där. Så det är det vi kan lova er. Och bara tillbaka till poddgrejen. Jag tänkte, alltså vi där vet vi inte någonstans, men har ni någon bra idé för så här, vad podden skulle mer handla om? Om det finns något slags ämne, något tema, så får ni gärna kommentera. För att det hade ju varit också så här, om man har någon mer röd linje i det. Jag tycker verkligen man ska ha en röd linje. Men det, ja, som sagt, det kanske kommer i höst, eller så kommer det om 3 år. vi behöver en bra plan bara. Yeah. När ni var små, vem var bråkstaken av er? Ja, det var ju du, faktiskt... Grejen är så här, du var den alltså, som retades. Jag var, ja men så kan det vara typ det. Jag var bråkstaken mellan oss, tror jag. Det var jag som alltid drog igång alla bråk, tror jag. Alltså såhär småretades, för jag tyckte det var så jävla kul. Och till slut så blev Vilma jättearg och kanske gjorde någonting på mig, så då blev jag arg på riktigt. Så var det alltid. Men sen bråkstaken allmänhet tror jag med Vilma var. Eller?
Fast samtidigt var du också ganska lugn ibland i skolan och så här. Då kanske jag var värre med att snacka. Dock så känns det som jag alltid varit så här i släkten. Där tatueringar, jag har gjort ja, jag ska säga. Ja, jag fick ju mycket skit för förra videon. När de tyckte jag var så arg. Men det var ju lite så här, I'm sorry to tell you, men det är lite content liksom. Ibland så överlever man. Och, ja, exakt. Och sen, jag hade, för er som bara, PMS-film. Ja, jag hade faktiskt PMS. Och lite andra grejer i livet. Den här frågan, det är väldigt många som vet, men också vi får frågor varje dag. Och varför döpte ni ett företag till Hicka? Den, ja, vi har ju svarat på den säkert några gånger, men det var det, jag hickar, ja, jag hickar jätteofta. Alltså det är ju liksom 4 gånger per dag. Och så var jag liten och så stod jag kommer ihåg exakt vad jag stod, jag tror jag var typ 11 år eller någonting. Bara, mamma, alltså skulle man inte vilja ha något så här, skulle man inte vilja gå runt med kläder där det står hick på. Du vet, jag hickar ju mycket. Hick liksom. Bara, ah, men vad har du din telefon? Hick. Jag tänkte typ så här gant. Alltså det är så här, för alla, då var det lite hetsigt liksom. Så jag bara, ah, men det är ändå någonting. Så här, hick. Sen när YouTube kom lite längre och vi faktiskt fick planer på att göra något sånt där med produkter. Då kom jag fram med mitt lilla så här, jag har alltid haft det i bakminnet. Jag bara, hick. Vi kör hick. Jag bara, nej. Fuck. Nej, men då körde vi faktiskt på hick i början. Mm. Tills vi fick reda på att det betyder bondlurk på engelska. Vilket blir... inte hade koll på. Och då blev det istället för, du vet, på engelska hiccup, så blev det hiccup. Det är... Exakt. Ja. Så blev det. Skulle inte ni kunna göra en video om snowboarding? Snowboarding? Yeah. Yeah. Snowboarding? Okay. Vi går ut och gör det nu, det är bara 30 grader. Lite om era erfarenheter och så vidare. Det skulle vara jättekul. Alltså, ja, lätt. I vinter då? Nej, ja, exakt. Det är lite roligare om vi typ skulle vara... Vi tänker oss kanske filma den liksom ute, köra något hopp. Prata lite om brädan vi har. Vi har en gemensam bräda. Nej, gud. Ja, någon gång då. Det är klart. Men ja, kanske inte nu. Men snart, lätt. Okej, okay, nu ska vi se. Henrik, understreck, efternamn, har... Tycker du bara sagt Henrik då? Okej, Henrik, han har frågat: vad är det som driver er att tillsammans uppnå era mål? Och alltså tillsammans, jag vet inte, man har väl egna kanske drivkrafter, men personligen för mig tror jag, då har det alltid varit att jag har ju alltid älskat liksom tävlingar och vinna och liksom utvecklas, alltså bli bättre liksom på ja, men allt från att bli bättre i skolan till att bli bättre när man spelar fotboll, när man gymmar, alltså allt sådär tävlingsaktigt och uppnå mål eller uppnå utveckling. Och där tror jag mycket av det ligger, av att jag hela tiden vill sträva framåt, vill hända något nytt, vill säga okej, klara av det här, nu har jag klarat av det, nu vill jag till nästa och inte stå stilla på något sätt. Det är verkligen någonting som får en att må bra, och det är lite därför jag, alltså varför jag kanske inne i så mål, det är för att jag älskar att lära mig nya saker. Ibland kan jag gå, alltså jag brukar gå och köpa Vetenskapens värld, jag kan ingenting om sånt, men bara för mig att veta att nu vet jag lite mer om den här delen i det här, eller du vet, för mig, jag går igång på det och bara, jag kan det, nu kan jag det, nu kan jag lite av det. Så det är bra, lite små samtalsämnen, alltså. Tänk om du hade tänkt så i skolan. Du, jag tänkte, jag skulle precis komma till det. Jag skulle precis säga att det är synd att det inte var i skolan. Att jag gillade att lära mig nya grejer på det sättet. Men det är verkligen någonting jag mår bra av. Ja. Alltså jag mår så bra av det. Och jag vet själv att det tar mig bort lite från det här. Ja, men som är mycket nu. Så psykisk ohälsa, allting sånt där. Jag vet just det, och träning och sånt där. Jag försöker bara glömma allt andra skiten man kan gå igenom i ja, ens ålder och allting sådär, och bara liksom fokusera på det, för jag vet att jag mår så bra av det. Och sen får man bara skita i vad andra folk tycker kring allt. Så det är väl det som driver oss mycket, just att må bra. Och det är väl ha kul. Och ha kul. Och sen, så, och sen så, och erfarenheten vi har av att vi vet ju att det är kämpigt, och vi är alltid inställda på det i varje mål, men vi vet känslan efter och även under. Och jag tror vi är såna på gott och ont, aldrig riktigt nöjer oss. Nu är så här: idag är det 200k, imorgon har vi glömt bort att vara 200k, är det 300k? Ja, lite så. Jag hoppas det lät något vettigt. Ja. Sandra, vem tror ni kommer få barn först? Jag tror. Ja, men jag tror det, även fast ni vet, jag är 4 år äldre då. Men jag tror ändå Vilma kommer få först. Jag tror så här, jag är lite så här, min inställning är så här, bara, men va, jag ska ha barn liksom runt så här 30-årsåldern, för att nu har man liksom ett helt liv. Jag har så mycket att göra, jag har inte tid med barn. Men jag känner också att jag är lite så här till för att ha barn, för att det är så här, jag är så duktig på det, tror jag. Men jag tror ännu mer att jag tror ännu mer att jag kommer vara så här,
fan, jag har inte gjort det här och det här och det här. Medan du bara så här, okej, jag har inte gjort det, men I can do it later. Ja, det är lite jag med så här, okej, jag vill göra det här. I can be Superman. Ja. Nej, men jag tror att faktiskt, kanske också på grund av att jag har ju pluggat i universitetet. Och då har jag ju 3 år som jag, alltså du är 3 år före, kan man säga då. Exakt, oh, smarting. På det sättet. Du började jobba tidigare så. Ja, nej, men jag tror jag. Ja, jag tror det. En till liten personlig där. Lovisa, hur var ni i skolan? Alltså, var ni duktiga typ? Nej. Okej, jag hade inga toppbetyg, men för mig att få godkänt bara så här, jag blev jävligt glad för det. Mm. Sen tror jag att jag kanske var lite hård på mig själv och säger ofta att jag inte var bra i skolan just för att mina vänner var top notch. Mm. Så jag, det är klart jag jämförde mig med dem, vilket man kanske inte ska göra då. Men jag vet att i slutet av nian, då var jag den personen som bara så här, då hade jag lärt mig att det är godkänt och jag var glad. Då... Det firade jag. Mm. Så jag vet inte riktigt vad som är duktigt och inte duktigt. Men jag mådde bra. Det sa alltid pappa också. Bara, du gör ditt bästa. Ja, men det är lite så. Så länge man gör sitt bästa. Går man dit och eller inte kommer dit ens. Då kan man, får man fan skylla sig själv. Ja. Ja, men jag hade ju alltså, relativt ändå lätt för skolan. Eller jag typ. Yeah. Nej, men jag visste typ min egen studieteknik på något sätt. Jag visste alltid hur jag skulle plugga. För att liksom plugga minsta möjliga på något sätt. För att få det bästa. Men även för mig tror jag i skolan så var det också en egen tävling, inte så mycket mot andra utan mer mot mig själv, att jag hela tiden, jag hade höga förväntningar på mig själv, så jag ville alltid prestera och jag såg alltid till att göra det också. Jag visste så här, okej, men så här mycket behöver jag plugga för att få det här betyget. Mm. Så att jag gjorde alltid det. Det var, jag tror att vissa var kanske lättare för skolan och vissa mindre lätt för skolan, och där måste man hitta sig själv någonstans. Mm. Och sen ja, gör sitt bästa. Mm. Och jag vet att pappa, alltså ibland när jag kunde vara lite ledsen, jag hade ju höga ambitioner hela tiden med andra grejer, men så var jag lite ledsen för skolan och jag kände att det var, alltså lärarna pratade verkligen om som att betyget var allt. Mm. Du kommer inte lyckas om du inte får ett bra betyg. Vilket pappa alltid lärde mig, att han var inte så bra, jättebra i skolan, och han var alltid såhär, att det handlar bara om att göra sitt bästa. Och sen hålla kvar liksom drivkraften och fortsätta efteråt. För då kommer man alltid klara sig. Man kommer alltid, alltså om inte mer klara sig, du kommer komma ännu längre. Och jag tycker att jag har kommit dit, även fast jag inte var top notch. Så det handlar om inställning bara, helt enkelt. Och inte tänka att betyget är, alltså att du är dålig för att du har dåligt betyg. Det är liksom, det är lite fel. Men jag tror att jämför med dig själv istället, det är svårt. Men jämför med dig själv istället för mot alla andra i klassen. Mm, det var alla frågor. Var det 200k special Q&A? Vi borde ta 200 frågor då. Ja, det är sjukt. Det får bli 300k, då kör vi fan 300 frågor. Folk ja. Somnar vid 10. Nej, men tack igen för allt. Mm. Verkligen. Galet. Ni är underbara. Det kommer komma förhoppningsvis nu då, en 200k special riktig variant. Ja. Kommer bli jävligt bra. Vill man sitta med den. Så tack så jättemycket för att ni kollade på den här videon. Mm. Tack för 200k och ni är bäst. Ha det gött. Ha det gött. Hej. Hej.